Jag tycker det är roligt och jag kan skänka min tid och det är också mycket betydelse för att folk uppskattar det. Jag har mycket på gång. Jag är ju en väldigt aktiv person. Jag vet, det måste hända lite i mitt liv. Och jag känner lite för människor som är mycket ensamma människor. Jag är en rätt social person, så att det tycker jag. Jag gillar människor. Jag tycker om människor. Ja. Nu ska vi ha en studiecirkel, eller kan man säga, i invasiva växter. Det är växter, man tänker på lupiner, de är ju så väldigt vackra. Som växer vid vägkanten, men de tar över och de är så svåra att bli av med, även om man tycker de är vackra. Vi bjuder in olika medlemmar i våran förening som berättar om sitt koloniliv och hur länge de har varit här och vad de odlar och smakar på lite tomater. Och så berättar vi om kolonirörelsens historia och vad det innebär att vara kolonist. Och det är ju väldigt i ropet just nu. Augustipäron pallar jag ibland. Vi har så god hjälp och det är så positivt med studiefrämjan. Det är aldrig några problem när man kommer in och vill ha lite hjälp. Och ja, det är vänligt bemötande och god service. Dels har vi ju hjälp med att anordna kurser. Och sen är det vi har ju lokaler, vi har våra styrelsemöter där. Råd och stöd överhuvudtaget tycker jag.